Välkomna, välkomna mina damer och herrar. Innan vi börjar så ska jag göra lite shameless self-promotion. Det här är Park Beyond. En theme park byggarspel i samma anda som alltså gamla klassiska theme park, rollercoaster tycoon och det här. Jag har satt upp en helt ny karta, den är helt platt. Och vi kan bygga till exempel då rollercoasters, crazy kraken. Vi kan sälja läsk och godis och massa skit. Som gör att ungarna bara, bara rusar runt till alla de här grejerna och åker allt. På så sätt så kommer jag bli rikast i stan. Men vi måste börja någonstans. Och det är ju att vi ska släppa in folk. Så här kommer då mina första besökare. De går in genom porten här. Och vad händer här inne då? Ja, det händer inte ett skit. Utan här måste vi ha någonting. Vi måste ju typ ha... Vi måste ha någon åktur här. Vi ska se hur mycket pengar har vi. 9000. Vi börjar med rollercoaster kanske. Inte byggt så mycket. Vilda musen. Coaster type famous for its unbanked curves that push passengers to the side. Jaha. Så man trycks åt sidan. Det finns färdiga rollercoasters att bygga också. Men nej, det tänker jag inte ta tag i. Jag vill bygga en egen. Vi kör en standard coaster. Så vi kan sätta den någonstans här i mitten. Typ ditåt. Och koppla ihop den där. Sen måste de börja åka någonstans. Så ser man då själva spökvagnen. Och så ser man då ungefär hur den kommer åka. Visst kan vi dra upp den här också? Ah, vi kan... Oh my god! Vi måste ju börja med en backe, eller hur? Oh, oh, wow, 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 nej. Oh my god. Vad höll jag på med? Så, nu är allting bra igen. Okej, så det ska gå upp så här. Jättehögt egentligen. Hur högt kan jag ha den här? Kan jag... Oh, jag kan göra demoniskt högt. Wow! Vänta nu, kan det här... Oh my god, jag kan gå upp det! Nej, Jesus. Då måste jag ha en mer kurvig. Men kan jag ha den så här hög? Det vore ju awesome. Kolla, jag kan ha det. Hur högt upp är det här? Oh my god! Vi måste göra den här till en chainlift, annars kommer inte den här upp ens. Chainlift. Okej, okay, det här är ganska sinnessjukt. Så det här är ju liksom... The main attraction på hela parken. Så de kommer upp hit och sen kurvar det sig lite, va? Jag hoppas den kommer rakt i alla fall. Ja, det gör den ju. Och sen kommer den falla rätt ut i oändligheten. Titta. Ah, nej! Så därför måste vi rädda vagnarna. Det är nu det ska dimpa rätt ner. Okej. Okay. Åh, det kan gå inåt också lite grann. Oh, Jesus! Vem kommer vilja åka den här? Vad är det för jäkla dumhuvud som kommer vilja åka den här egentligen? Så, perfekt! Åh! Åh, nej! Okej. Okay. Det är så sjukt att vi kan åka den här skiten. Åh, så åker den ner nu. Okej, okay, håll i er. God damn! Oh, så rätt ner så det suger i magen. Åh, oh, så flyger de ut åt helvete! Okej, okay. Jättebra. Vi har en bra början på en rollercoaster. Vi kör en snabb sväng. Snabb sväng. Åh, gud, vi ska kurva den här nu. Det här är ju liksom, som sagt, det är min main attraction på hela parken här. Sen måste vi dra upp här igen. Kan vi ta chainlift och typ dra upp här? Nej, den kommer ha så jäkla fart tror jag. Så den kommer ändå klara sig här, eller? Nej, där spårar den ur. Oh, det här måste man hålla koll på. Okej, okay, så vi måste fixa upp den här kurvan tror jag. Det här det kanske måste gå rakt här. Jag vet inte. Måste det gå rakt ett tag. Och sen kan man hålla på kurva ur så här. Vi får se. Alltså, det går så jäkla högt upp. Och sen ner här då. Åh, kolla kilometermätaren. Åh, vi åker upp i 100 km i timmen. 150, 170, 180. Och sen ner där. Åh, där ballar ur. Vi får inte ha den där farten. Ska vi ha en broms här nere så att alla får whiplash kanske? Break. Okej. Okay. Break blir bra. Sure. Sure. Testar igen. Och så flyger de ner här. Neråt. Åh, rätt ner. 180 km i timmen. Åh, där bromsade in och där dog de. Vi kanske bara får ha liksom en rak väg här då. Vi kanske får dra upp det lite grann. Så, så här ja. Så den bromsar in automatiskt nästan på något vis. Och så ner så. Vi kan gå runt. Hoppas de inte flyger av där.
Oh my god. Den borde kunna gå över sig själv också. Ja, det kan den. Så om vi går in här under. Runt så här. Sen över här. Var ska den av- den avslutas här känner jag. Okej, men då kan jag gå. Där kommer den förresten. Nu måste vi se ifall det funkar. Åh, det funkar! Nice! Åh, vilken... Nej, 120 km i timmen. Där var den lite väl. Där dog de. Varför dog de där? Här var det lite väl. Det var, vi såg att det blev rött när de kom hit. Ska vi köra en break här kanske då? Så kör vi en break där också. Jag vet inte. Duger det här ens? Let's go! Då kör vi neråt. Åh, det här är så äckligt. Och så drar vi hitåt. Åh, det går jättebra. Dö inte du då. Åh, nice. Okej, det går ganska fort. Jag behöver... Åh, där dog vi. Där flög vi av. Okej, det går jättebra. Det här är ett så jäkla bra rollercoaster. Helt suverän är den. Även fast jag har så jätteskarpa kurvor. Kan jag loopa och sånt förresten? Måste vi kunna göra. Kan vi göra loop här? Om vi drar upp lite så här. Så kör vi en chain lift. Går ner. För man kan göra så där, ja, precis. Oh my god. Oh Jesus. Det här, ifall det här funkar så är det ju helt sinnessjukt. Det här kommer bli en resa som man kan skriva hem till föräldrarna om. Där kommer den upp här då. Kom igen, the chain lift där. Går lite långsamt, 18 km i timmen, det är lagom. Och så ner här. Kom igen då, droppet! Och sen kan den fixa loopen. Åh, den fixar loopen! Åh, den fixade loopen. Loopen går vidare hitåt. Den kan gå ner. Det var ju ascoolt! Åh, vi kan pitcha den dit också. Nu är den normal. Och här ska den nästan avslutas va? Så om vi går ner här. Så får vi köra typ en break här nere tror jag. Och så avslutas det där. Vänta, vad blev det här? Här blev det någon kurva som jag inte vet hur den kommer funka. Ja, vi testar. Vi åker upp. Alltså, det är så sinnessjukt äckligt där. Det här är den sjukaste rollercoaster jag någonsin har byggt. Let's go! Så jäkla högt upp. Och sen ner här då. Men den är nog färdig. Jag tror att det kommer funka skitbra här. Oh! Så ner. Här blir lite rött. Kan vara så att det kommer... Dö folk där, vi får se. Än så länge funkar det jättebra i alla fall. Nu vet jag inte om det sitter fullt med folk i den här ifall det kommer krascha. Nu kommer snart min loop. Nu kommer loopen. Och så rättningar här. Så loopar vi. Oh, gud. Och så spinner vi runt. Det här kommer bli det sjukaste slutet här. Det här är ju sinnessjukt. Sådär ja. Vad ska vi kalla den här för då? Men den är klar va? Den kostar... 2500. Och den här kommer dra in fett med folk, tror jag. Selecta hook. Vad är det för hook? Oh, okej. Okay. Bumpy ride. Fun 3. Amazement 2. High sideways G-forces come from unbanked turns. Whenever you see the train become red, you have successfully created a high side G-force moment. Ja, precis. Jäklar alltså. Och så kan vi ta komet. Jag tror vi är redo att släppa ut den här nu. Do you want to construct this ride? Ja, det vill jag. Nu har vi den. Wow. Vi kan byta färger på den också. Jag gillar ju lula färger. Vi ska se, tracks. Det ska ju vara rött för att det är dödsfarligt. Kolla, dödsfarlig. Ride music. None. Skönt. Jag tycker den ska vara nästan helt röd för att det här är ju... Det här är ju... satans påfund det här. Åh, gud vad den lyser. Så, perfekt. Svart och röd. Varje månad så kommer den kosta 1000 spänn att hålla uppe och laga och så. Men det borde ju gå bra, för jag kommer ju tjäna asmycket på den här. Åh, här kan vi välja vagn också. Haj! Vi ska ha en haj. Det är klart vi ska ha en haj. Så, perfekt. Vart kommer de ut då? Vart går de ut från den här skiten? Är det här de kommer ut, kanske? Då ska vi ha en Q-path här. Så att de köar. Då får de väl gå här bakifrån, typ. Oh. Kan flytta på vägen. Så är det. Nice. Jag vill nämligen ha en ganska lång kör här för jag tror de blir populär. Åh, oh, vi kan göra så här. Så de går över så här. Då kan vi faktiskt ha en väg som går här under. Så. Sen ner där. Där! Coolt! Och så bara en väg rätt under här. Nice! Okej. Okay. Nu ska vi se då. Vill ni åka med rollercoaster eller? Kommer de gå in här nu? Det gör de! Oh my god, de ska åka rollercoaster! Kolla, de är så spända! Wee! Varför går de så där med armarna ut? För?
Och varför är det så... Åh, jäklar, vilken kant det var här. Nu jäklar kör vi. Hoppas de inte flyger ut. Jag hoppas den är säker nog. För... Åh, de... Åh, nu kör de. Oh Jesus. Nu kommer droppet här. Det här är ju det sjukaste ever. Nu kommer de! Oh my god! Jag hoppas ni gillar det, hörni. Här är loopen. Nu är det dags för loopen. Nu kör vi! Skrik, mina vänner! Där ja, och så runt. Det funkar utmärkt. Åh, kolla kön som har bildats. Det är ju för sig det här är det enda de kan åka på min theme park, så det är inte så konstigt. Och nu kommer de in här, sista kurvan. Åh, knäcker nacken där. Och så åker de in. Perfekt. Kolla på de här glada minerna. Det här har jag gjort bra. Jag tror det här kommer de åka om igen. Jag får nog dra upp priser på den här riden, tror jag. Okej, så vad kan vi göra annars då i våran nöjespark? Förutom de här... Förutom den här sjuka rollercoaster. Vi måste ha mer grejer. Vi måste ju ha så här... De måste ju spy lite också. Shops and facilities. Här, drink shops. Här. Innan ni åker den här så ska ni vara jättepissnödiga. Då tar Mrs. T-Pose ta hand om er här. Och sen... Någonting att äta också. När de kommer in här då, ska man ha typ lite souvenirer och sånt då, så att de tar det även på vägen ut kanske. Souvenirshop. Jag har inget sånt. Oh. Ah, toalett kan vara bra. Där. Och vi kan ta en toalett här också. Så de, när de kommer in hit så kommer det tänka så jäkla mycket skit. Så stannar vagnen till här och så kommer det lukta så otroligt mycket dass här bara. Måste jag ha trash cans såklart. Man vill inte ha en skitig park. Och lite bänkar. Här kan man sitta här under. Och sen lite läskbås där. Så, nu jäklar. Nu har vi souvenirer och grejer. Nu kan de dricka sig mätta. Så måste vi ha lite mer olika såna här. Ska vi se. Families. Teens. Prefabs. Det måste finnas liksom åkturer för alla, tänker jag. Och jag har ju bara 3 stycken än så länge. Så vi tar väl en Crazy Kraken. Den kan väl stå här inne egentligen, va? Mitt i hela smeten skulle den kunna stå. Så. Dra en väg så här. Och en regnbågsväg. För att komma in i den. Här blir så jäkla bra park! Så. Perfekt! Nu kan alla få åka någonting roligt. Alltså gud, tänk om jag kommer tjäna asmycket på det här nu. I och för sig, tiden som den här tar att åka upp på, man slösar väldigt mycket tid på det. Även om den är jävligt episk. Men om man gör en mindre rollercoaster också, så kan man ha en som är lite kortare kö på, som kör liksom hela tiden nästan. Man skulle kunna göra en som bara typ är en loop. Det är inte jättemycket besökare, men nu verkar folk komma in här. Välkomna, välkomna till min park! Nej, gå inte! Är ni ledsna? Turning back, no rights. Jaha, det fanns inga... Det fanns inga barnåkturer att fixa där då. Kraken har vi. Då kör vi ett piratskepp. Kunde de inte kolla det på hemsidan innan vad jag hade för någonting? Innan de åkte hit så slapp slösa massa tid på det. Ska vi ställa den här inne? Det gör vi. Vi ställer den här inne. Det blir bara kaos med alla vägar här. Det liksom finns ingen koppling alls till något här. Så, perfekt. Alltså jag tycker det här spelet är jätteunderhållande, det är roligt. Det verkar inte som att man har så jättemycket plats på att bygga dock. Det ser ut som att jag har den här stora ytan, men det är låst liksom i någon sorts ruta här. Men nu jäklar. Fy fan vad fort den där går alltså. Så mitt ute i ingenstans så går den tågräls till min theme park. Och här lever människor gött. Här kanske vi ska ha lite affärer. När de ändå går här. Jag tänker, när man ändå går, då är man ju sugen på att dricka saker här. Så. Så stanna gärna till. Stanna gärna till och ta en dricka. Hörrni, ni har ju någonting att äta. Ni kanske är jättetörstiga. Där, så kan ni dricka någonting här. Där, gå dit, jajamän. Bra, gå dit, köp någonting att dricka. Så ja, jag tyckte det var en cigarett han hade i munnen. Men det var ju en sån här headset. My god. Utte. All right, då tar vi då Shining Pendulum. Den sista som vi kan bygga här. Sen kanske vi typ måste forska fram dem. Jag vet inte hur det här funkar riktigt. Men vi kan ta den här typ i början nästan, va? Ska vi kunna köra den där?
Sen kan man gå in. Där, nice, det gick. Man går ut där, okej. Så kan jag ens koppla in en väg här? Nej, det kan jag inte. Måste gå en väg härifrån. Så, perfekt. Har ni hört talas om den stora pendulumåkturen? Den är underbar. Nu har jag inga pengar kvar. Så nu måste jag verkligen bara låta det här kötta. Titta vad fint de åker här. Kan jag åka den här? Ja, det kunde jag. Jesus. Det är ingen som åker. Det är bara några få människor som åker. Varför väntar ni inte på... De står ju i kö och väntar. Ni vill åka den här. Så, det är klart. Nu är min plats upptagen då. Men ni kan gärna komma in och ta resten. Nu, titta! Titta hur mycket folk det kommer. Alla vallfärdar för att åka min feta åktur. Gud vad de glider in. Kolla, hon har typ rullskor. Nice, let's go! Åk, mina vänner, åk! Kolla lyckan i det här ansiktet. Kolla, så jäkla lycklig kvinna. Nu åker vi. Jag har dons huvud i ansiktet, annars är det bra. Jäkla vad glad! Så jäkla, kolla, tandköttet liksom syns helt, 100% tandkött. De kan väl inte tycka det här är så läskigt, va? Är det så läskigt verkligen? Okej, okay, coolt, coolt. Jag går minus. Jag går minus. Det är min rollercoaster. Jag antar att den är för lång. Eller så får man låta det gå ett tag bara kanske. Speeder upp tiden då. Får vi se om minuset åker ner. Ja, det gör det faktiskt. Gud vad skönt! Kan man ju slappna av lite. Oh, standard coaster 1 has not been maintained in a while, which may cause operation malfunction. Just det. Hörrni, vi måste ju anställa folk. Vi har ju ingen anställd alls. Vi är ingen mechanic. Whoops, Daisy! Vi anställer 4 stycken mechanics. Några entertainers. Paramedic måste vi ha. Wait one day to hire more staff. Okej. Okay. Så janitor får jag inte heller ha. Så det kommer vara skit i park. Ja, ah, sure. Men nu har jag anställt folk i alla fall. Så det är bra. Alltså, det... Jättemycket folk nu i parken. Kul att se att det går så bra. Yay! New park level reached. Visitor capacity increased to 800. New lab expansion can be unlocked. Go to Sofias lab. Ja, titta här! Nu får vi nya grejer. En ATM kan vara bra att ha. Unlock. Ah, general appeal. One lab expansion. Vad ska vi ha för någonting? Nej, jag tryckte bort det. Vart är labbet? Där är labbet. Okej, skönt. Delightful rides. Nej, vi ska ha något så här Zombieont. Vi ska ha något riktigt sjukt. Candyville. Western team. Ah, kolla. Får man bävrar? Slingshot. Det är ju ganska coolt faktiskt. Teens älskar den. Familjer gillar den inte, men adults, jag tycker det är okej. Okay. Men vi vill ju locka liksom ungdomarna. Det är de som har mest pengar. Tänk, för varje ungdom som kommer så kommer även 2 föräldrar. Så när barn och ungdomar tjatar på sina föräldrar, då kommer det alltid 2 pers till, minst. I alla fall 1 pers till, minst. För varje barn som tjatar så är det alltid 1 förälder till. Tänk på det. Nej, vi tar den här slingshoten, va? Eller? Fast det fanns... Oh, things adult visitors love. Nej. Teen. Precis, där är slingshot. Things teenage visitors love. Vi tar den. Unlock. Okej, okay, så nu har jag en pizzashop och en small ATM. Så, det är faktiskt ganska bra. Pizzashop, där har vi det. Kebab och pizza. Pizza är perfekt. Det vill vi ha typ här. Och en hotdog shop också. Nice. Nu har jag en souvenirshop också. No! Ska jag sätta den då? Kan jag sätta den här? Men den är ju precis i vägen för... Kommer den sticka upp lite då eller? Hur hade de tänkt sig det här? Kommer den kommer ju sitta i vägen för allt. Nej, här kan jag inte ha den. Där kan jag sätta den. Så, souvenirshop. Perfekt. Så efter att de är klara med den här sjuka åkturen som alla älskar, då kommer de köpa en massa souvenirer av mig. Och jag blir rik! Rik som ett troll! Energy drink! Yes! Yes, please! Så, perfekt! Nu jäkla kommer de vara speedade. Då har vi fått mer såna här också. Vi ska se, robot battle. Vi har gyrospin. Och slingshot. Jag vill ha en slingshot. Oh, gud vad stor den var. Sa flickan. Insufficient funds. Ah, jag har bara 900 spänn kvar. Vi måste börja tjäna pengar nu. Så nu får vi bara låta parken stå så här egentligen och kötta. Men den är fin! En jättefin park! Nu blir det kväll. Kommer parken stänga då eller fortsätter den? Åh, vad fint det blev! Kolla, så här känns det i min park på kvällen och det är jättefint! Men de är här hela natten. Alltså, folk står i kö verkligen hela natten. Although they'd be hard pressed to go in the wrong one, all things considered. Shut up! Okej, jag går jättemycket minus fortfarande.
inte bra. Det här är inte bra. Han kommer gå konkurs snart. Kanske inte skulle byggt så mycket. Vad gör den här egentligen? Den bara... Ah, det är en sån här bara. Den blinkar fint i alla fall. Fladdrar lite. Och så är det lite vatten i det som splashar. Ja, ah, det är kul. Fast min main attraction är ju den här. Coaster of Death. Den är ju helt sinnessjuk. Den ser man över hela parken också när man åker här. Så det är inte bara liksom för the thrill. Man får ju en bra överblick av hur parken ser ut. Det där, ja, det är exakt så jag tänkte. Smart, så tänker jag. Här kan man också se att besökarna är jäkligt lyckliga. Det är några som är gula här nere. De kan ju dra åt helvete. Ja, nu åker deras happiness upp, det är bra. Det är bra. Så länge de kommer in i parken, då är de lyckliga. Jag tänker om man sätter ut någon sån här vending machines. Det är så här en liten småinkomst. Så den här kommer hela tiden ticka in. Det behövs ingen personal. Den bara kommer ticka in en massa inkomst till mig. Här ser vi att det är en 0 minuters queuing time på min rollercoaster. Det är väl ganska bra ändå. Men det betyder ju också att så många inte vill åka den, eller? Den har 4 stjärnor i fun. Men kön till den är inte särskilt stor. Folk verkar ha kloggat upp här någonstans. Varför har de gjort det för? Varför är alla här? Här händer ju ingenting. Är det för att de är hungriga och så? Alltså hotdog stands verkar vara the shit. Ska jag bara ha... ska jag bara ha en park fylld med hotdogs eller? Här, vi tar lite kebab också. Ta mer pizza eller någonting, jag vet inte. Inga pengar kvar. Nu är jag bankrutt här. Korrupt på sig, men jag är helt bankrutt. Förlåt banken. I have failed you. Om jag bara skiter i att bygga saker nu då. Nej, det går minus hela tiden. Vart är det går fel? Fun accessories shop. Minus 52. Profit. Och energy drink shop. Det går inte så bra alltså. Jag ser, det är inga som går dit. Åh, vänta nu. Det är ju jätteskitigt överallt här. Vi måste anställa janitors. Så, som kan gå ut och städa lite. Och sen papperskorgar också. Folk kanske hatar parker för att det inte finns några papperskorgar. Ställer det monster truck kanske blir bra. Så, köra fram och tillbaka tydligen. Ascoolt. Kan man ha den över vägen eller? Yes. Ja, så det här blir bra. Så den backar över folk och dödar dem. Det är ju svinbra. Alltså jag har inte ens råd med en papperskorg för att jag köpte den där jävla monster trucken. Om jag säljer den då, destroy, då fick jag inte tillbaka den här. Okej, okay. Så min park kommer gå till helvete. Men jag är nöjd för att jag har byggt världens högsta rollercoaster. Tack så mycket för att ni kikat. Ifall ni gillar det här spelet så får ni jättegärna tumma upp det. Hörs imorgon i något helt annat. Bye!